Okej, då ska vi snacka om resor. Det är ju snart höstlov och man är ju sugen på att åka iväg och sådär. Så har man kanske barn och så åker man till en storstad. London ser jag här. Kan man åka till ett populärt mål eller New York som också är ett populärt mål. Jenny Holmqvist, du är resereporter på Expressen. Ja. För det första, finns det några resor kvar? Det är ju lite snårigt med resor kvar. Till storstäder som faktiskt är lite av det som är hett det här höstlovet. Tidigare har vi gärna åkt på charter, men storstäder har ökat bokningsmässigt med sisådär 20% till i år. Och till storstäder kan man få tag i biljetter, men man ska veta att det är inga billiga biljetter vi pratar om. Man kommer inte undan med några billiga flyg. Höstlovet är ju koncentrerat till den här enda veckan. Och alla är lediga och alla vill resa. Ja, det är hopplöst. Det är inte hopplöst att resa, men det kommer kunna bli hopplöst. Men om du ändå är en sån där som var lite före, ja, kanske redan i januari bokade en höstlovsresa till New York eller London. Mm. Vad kan man ha framför sig då? Man kan ju tänka att storstäder med barn, hur ska det gå till? Men jag tror att det kan gå alldeles utmärkt, för det finns ju ett enormt utbud av möjligheter. Här på bilden är vi New York. Är man i New York så finns, jag tycker bland annat att man ska bege sig upp på höjden någonstans. Varför inte Empire State? Mm. Men gör det tidigt på morgonen. Passa på innan de här våldsamma köerna kommer och man får bli stående i timmar istället på våningsplan 1 och vänta på hissen. Man är ju aldrig ett jetlag, så det kan ju vara praktiskt. Mm. Precis. Upp tidigt, gör saker tidigt, undvik turistanstormningen. Central Park. Har man barn så har de säkert sett Madagaskar. Tänkte jag säga. Det är väl den filmen där de är på Central Park Zoo från början. Men många känner till zoot i alla fall. Så att, varför det är inte lite töntigt att åka sån här hästvagn i Central Park. Ja, okej, det ska man undvika. Ja. Bra man tips. Gå. Man kan gå. Ja. Sen tycker jag att man kan gå på musikal. Mm. Varför inte gå på musikal? Det är fantastiskt nöje. Mm. Ja, det är härligt. Storstad. Det är professionella både i New York och i London förstås. I London visar de ju Lejonkungen. Mm. Ligger isen på Rockefeller Center? Ja, från oktober så öppnar de upp sina isränkar så man kan passa på och åka lite skridskor. Det är inte någonting som är jätteudda för oss svenskar att åka skridskor. Men att göra det på såna här platser gör det någonting unikt. Alla kommer ju se filmer när de åker skridskor där. Då har man gjort det själv. Så det är just kul. Rockefeller Center är väl den dyrare varianten. Den kostar ju lite mer pengar att hyra skridskor och att få ut på isen. Men det finns ju fler rinkar runt om i New York som kostar lite mindre. Strand tror jag också. Mm. Det tror jag. London har vi också. Om man ska utöver att gå på musikaler, det är en klassiker. Ja, vad kan man hitta på för någonting? Ja, man måste ju baka av en del sevärdheter och det kan man ju göra från vattnet. Eller varför inte en kombination? De har ju såna här amfibieturer. Mm. När du först åker runt på land med båten, eller med amfibiebåten, och sen far du ner i vattnet och tar en tur via Themsen och alltså, jag tycker att man ska heller underskatta med barn att åka på sightseeing-turer, oavsett om det är på vatten eller faktiskt en sån här hop-off-buss. Ja, precis. Du får lite överblick. Som du har en biljett som räcker hela dygnet, så kan du hoppa av och hoppa på. Här har vi 10 Downing Street, om man vill se en premiärminister komma ut, exempelvis. Ja. Det är kul. Tate Gallery måste vi rekommendera också. Ja. Man går på lite och kollar lite konst. Kan man förboka biljetter på nätet? Ja, ni hör ju, det finns ju långa köer. Problemet är nog mer snarare vad man hinner med att se. Men lite inspiration. Tack snälla för att du kom hit, helt enkelt. Tack. London och New York på höstlovet. Om man har möjlighet. Mm. Vi ska ner där.